Inte ens roligt. Jag visste inte ens att jag hade munghållare där. Alltså nu sitter jag utanför min gamla lägenhet här i Karlskrona. Det fönstret och de 2 fönstren var min. Jag flyttade in när jag var 15. Välkomna till byggavsnitt nummer 2 av min gamingvan. Vi har massor framför oss denna veckan. Vi har isolering som ska göras. Förhoppningsvis så kommer det kanske takfläkt och solceller som vi ska försöka hinna med och installera. Vi har lite mer småpul, lite planering, lite sånt. Just nu är jag på väg till Ljungby där jag ska möta upp en fantastisk själ som har kört inom Julia och Jonas i Söderköping och hämtat min isolering som jag ska använda till vanen. Jag glömde ju den där uppe när vi hade återträff där. Av någon anledning. Det var ingen som tänkte på det. Så den låg ju kvar där. Och istället för att jag skulle behöva köra 6 timmar och hämta den så la jag upp en story och så var det någon som svarade då att nej men vi ska köra från Stockholm till Halmstad. Så vi kan svänga in och hämta den. Och så möts vi i Ljungby. Så himla tacksam är jag. Så denna veckan så ska vi använda den då. Och den isoleringen är ju då en Armaflex som är som en skumgummi-isolering som rörmokare ofta använder på deras rör. Just för att den är så bra isolerad mot både kyla, värme och ljud. Och det känns också skönt att jag redan är på just isoleringen. För jag antar att den kommer ta rätt lång tid. Och jag vet ju inte riktigt heller hur mycket denna Armaflexen kommer räcka. Jag kanske kommer behöva beställa lite mer. Så jag kommer lägga denna veckan på att köra på med isoleringen. Så detta ska ni få haka med på då. Vi kommer närmare och närmare till att få en rullande gamingstudio. Men det känns väldigt bra nu. Det känns skönt att vara igång liksom. Jag känner mig nästan lite duktig faktiskt. Att jag kommit så här långt. Men det känns som att man har fått mycket gjort för att det är så stor skillnad. Men jag har ju blivit varnad om att isoleringen tar tid. Och isoleringen är en sån sak som det känns som man kommer ingenstans. Men skit i det, vi har kul på resans gång. Det har vi. Det är bara att blästa lite med god musik och sen så bara kör man. Och ni ser här bak nu, det är framsteg. Det är inga väggar kvar förutom på sidodörren. Jag hade inte det bitset så jag kunde inte lossa den. Golvet är borta, väggarna är borta. Skiljeväggen är borta. Det är framsteg som händer här. Och som ni kanske hör så är ljudet rätt mycket sämre. Jag märker det själv när jag kör att det blir liksom ingen isolering nu utan denna skiljeväggen. Så musiken man lyssnar på, den hör man inte lägga bra längre. Och AC:n man sätter på, den funkar inte lägga bra längre. För att det är större utrymme och kyla nu. Men jag kommer ju ha som en liten gardin här så det kommer ju funka bättre sen. Men det är ovant att köra så här. Det smäller lite när man kör, just för att det är inte isolerat. I alla fall, jag har väl ungefär en timme kvar. Och jag körde nyss in under ett regnmoln. Det åskar så in i skogen nu denna veckan. Det har varit helt sinnessjukt vilket blixtväder det har varit. Det kommer ett sånt skyfall så jag vill på att knäcka markisen ute vid utplatsen. Men det blir bra. Hoppas bara det inte är så när jag ska vara ute och jobba. Skitsamma. Nu kör vi på med byggavsnitt nummer 2. Ajalla. Nej, så får jag inte säga. Det är inte mitt. Men skit i det. Nu kör vi igång. Vamos! Nu är vi igång för fullt igen här. Jag håller på och fixar lite med måtten här. Det är faktiskt så hemskt att jag har inte beställt grejerna som jag ska beställa. Jag har fortfarande inte beställt solcellerna. Jag har inte beställt taklucka, men däremot har jag beställt takfläkten. Så den är på gång. Jag har beställt lite mer Armaflex. För jag tror inte, detta jag hämtade, jag tror inte det kommer räcka nämligen. Det är typ en halv rulle kvar. Så jag har beställt, jag tror det var typ 8 kvadratmeter till som jag har beställt. Så det kanske till och med räcker till golvet. Så då har jag i alla fall så jag kan klä in hela bussen i Armaflex. Just för att det ska ju vara den som är bäst. Så slipper jag hålla på med något annat. Tak och väggar och golv och till och med julhusen kan jag ju klä in i Armaflex med. Så dånar inte det så mycket när man kör. Men i alla fall, jag var uppe på taket nu för någon dag sedan. Och jag blev inte riktigt klok på vad jag får plats med solpaneler och takluckor och allt sånt här. Nej men så vi har ju i alla fall isoleringen här nu. Så jag tänker att det är väl det jag ska fokusera mest på tills den tar slut. Och sen så får vi helt enkelt ta och vänta tills resten av isoleringen kommer och till takluckorna kommer. Den väsnar sig på gubben. Nej men så det jag redan har beställt är ju då extra isolering. Ett fäste på sidan till surfbrädorna. En kabelgenomföring till solcellerna som är genom taket och ner. Sen så har jag beställt en takfläkt. Det är det jag har beställt. Och sen så idag så ska jag beställa taklucka, solceller och lite andra grejer till solceller. Lite uppfästning och lite sånt. Och bara se till så att jag har allting så jag kan köra på nu tills det kommer liksom. Så jag har börjat förbereda lite grann nu för måttningen. Så jag har liksom markerat här
om man ser, jag har markerat med maskeringstejp. Och det är då där balkarna är. För det är svårt att se dem där uppifrån. Så då vet jag liksom uppifrån var balkarna slutar, vad jag får plats med emellan, vilket mått det är. Så kan jag ju se mycket lättare, få en överblick. Jag tänker ta också skissa upp hela bussen och rita ner måtten så jag har det där uppe sen. Mått mellan balkar, längst bak att men där får jag plats med takfläkten 40 x 40 cm, bla bla bla. Så jag tänker jag gör den exakt enligt skalan nu. Fantastiskt fint. Här är min buss, ratten är där sitter man och kör. Sen så går det ju en sån här liten, nu kommer han se upp gubben igen, vansinne på han. Ratten. Sen så här bak så är det ju den här lilla bågen där de här extra lamporna sitter. Det är typ synd att de är där, för annars hade jag fått plats med lite mer solpaneler. Men jag har ju lamporna där bak i alla fall. Men där går den ju i alla fall i en båge. Då har vi då från balk till balk. Så är vi utsida till utsida. 46 till första balken. 46 centimeters. You go down, just like how we marry. Det är så fint så det blir copyright. 65 och 57. Så här blir det exemplariska. Här har vi avståndet mellan varje balk. Så tar man med den upp på taket. Sen så kan jag måtta hur stora paneler och takluckor jag kan ha. Så jag tänker jag glider upp på taket så får ni haka på där. Så kör vi igång detta avsnittet. There we go. Så jag tänker så här, nu tar jag detta, måttar ut, sätter maskeringstejp var balkarna sitter. Så hela vägen liksom. Så kommer jag kunna måtta mycket enklare hur stora paneler jag får plats med. Jag har ju redigeringsdag idag. Så jag måste skynda mig till Karlskrona och köpa en ny laddare till min dator. För den här klumpen, det är något glapp i den så den funkar liksom inte. Jag har provat med andra kablar in i datorn och det blir inte bättre. Så jag har hittat en Elgiganten i Karlskrona som är typ en 45 minuter härifrån. Så jag kör dit och köper en sån för jag måste ha det om jag ska redigera idag. Så, mission completed. Jag hittade en sån laddare. Det var en USB-C 96 watt power adapter. Något sånt. Och denna ska då funka och ladda datorn. Om det inte är så att denna funkar, då är det fel på datorn. Och det blir mindre kul. Jag vet inte hur det funkar om man skickar tillbaka den. Jag köpte det från en sån här typ swappy fast med datorer. Så den var redan använd. Så egentligen borde ju de betala detta. Men skitsamma, jag orkar inte jiddra. Men nu så ska jag köra till Panterholmen och hälsa på Rasmus. Som ni kanske har sett i min TikTok-live. Han är där och härjar lite ibland. Han och Linn ska jag träffa. Och det roliga är att de bor på Panterholmen. Vilket är det stället som jag bodde på när jag bodde i Karlskrona. Där bodde jag i nästan 3 år bodde jag på Panterholmen. Så jag gick i skola här i Karlskrona. Så det ska bli kul att dra dit igen. Så kan jag kanske köra ut för min gamla lägenhet. Den är precis vid vägen där. Alltså nu sitter jag utanför min gamla lägenhet här i Karlskrona. Här. Panterholmen 12B. Det fönstret och de 2 fönstren var min. Så där flyttade jag in när jag var 15. Vilket är rätt sjukt nu. Jag kom på det nu att det är liksom 10 år sedan i sommar som jag bodde där. Det känns inte bra. Jag känner mig gammal. Det är så jävla sjukt. Jag flyttade in där som 15-åring. Och började gymnasiet här borta sen. Så där har lilla grabben Victor Lilja bott. Känns konstigt att vara här.
Men ändå kul. Det är många minnen här i den stan. Jag tog alltid min skateboard ifrån porten ner till Willys som ligger där och köpte snacks på kvällen. Sen så hade vi Panterholmen, det var någon sån här, någon annan liten kiosk eller vad man ska säga, en liten miniaffär, en livs här nere. Där var det alltid öppet mitt i natten, man satt alltid och tittade på fotboll på nätterna där. Så en gång fick jag slut på toalettpapper klockan 3 på natten. Jag tänkte, vad fan ska jag göra? Willys är stängt. Då hade den kungen öppet där. Så han provided mig med toapapper vid 3 på natten. Så det är ett mycket bra ställe här. Och Panterholmens pizzeria har vi där. Jag ringde och beställde från fönstret. Och sen så kom de och levererade det i fönstret. Jävla stjärnor. Jag ställde mig alltid i fönstret och beställde. Och då så såg de att det var jag. Så kom de och levererade den in till fönstret. Fantastiskt. Vilken gemenskap vi hade på detta stället. Det är sorgligt att den tiden är borta. Men nu har jag annan gemenskap istället på Kanarieöarna. Men skitsamma. Nu ska jag träffa Linn och Rasmus. Nej men god morgon. Jag är ledig idag. Men jag är också sjuk. Jag har legat febrig nu i 2 dagar. Jag är väl fortfarande sjuk kan man säga. Man hör det kanske på rösten. Men jag kände att jag måste ut. Jag blir rastlös. Jag var tvungen att dra ut till bussen. Jag kände att jag var tvungen att göra någonting i bussen så ni får någonting att se på nu på söndag. Så jag kämpar mig igenom några timmar här nu så ni får se lite framgång. Det är nämligen så att jag tänkte börja med isoleringen idag. Jag har ju fått hem den här Armaflexen som ni såg. Och har börjat pyssla lite med den. Jag tänkte i alla fall börja cleana alla väggar. Så jag tänkte ta här allting där uppe. Alla små skrymslen liksom här bakom. Och trycka in. Och hela väggarna. Men inte golvet ännu. Jag tänker att jag måste skura golvet först, annars så fäster liksom inte på detta. Och jag har ännu mer Armaflex som jag har beställt som är på väg hit. Så det ska jag ta på golvet och i taket sen då. Och förhoppningsvis kommer det nu i veckan. Men vi får se lite. Jag kör på med Armaflexen tills den tar slut. Sen så får vi se liksom, här är ju liksom ett stort utrymme. Och Armaflexen är ju bara 19 mm liksom. Så när jag satt dit den så kanske det blir en XPS-skiva på den sen. Eller hur man gör. Jag får se lite grann. Jag ska försöka köra så mycket Armaflex som möjligt för det ska tydligen vara det bästa. Och sen i taket. Ursäkta, ni märker. Jag är helt slut egentligen men jag måste komma någonstans. Och jag kan inte sitta där inne i sängen och inte göra någonting. Jag får panik. Och jag vet att det står tomt här. Skit i det, vi kämpar på. Nu har vi ändå kommit en bit, hörni. Vi har gjort vår första framsteg. Vi har gjort här, där, här emellan, samma där och där. Här och långt in där, bakom här vi, där och där. Så det är i princip klart där nu. Så ska jag gå på här under. Men man märker att det är svårt, du vet. Ni ser här, det blir lite buckligt. För man måste ju dra av den plasten som är här. Man måste ju dra av den plasten på baksidan. Och det kan man inte göra först. Då fastnar det ju när man ska trycka in den sådär. Och det blir lite struligt. Men jag lär mig. Jag lär mig. Så detta materialet Armaflex är ju då rörisolering. Som isolerar både för kyla, värme och ljud. Vilket är perfekt i en van. Så det ska tydligen vara det bästa alternativet. Man märker redan nu att det isolerar rätt så bra. Men det är kul. Det är kul att man kommer någonstans nu. Det ska bli kul också att se hur det är att köra med detta nu. Om det blir någon skillnad när man kör på ljudet. Och när det är sol sen, om det hjälper lite grann mot solen. Men vi kör vidare. Vi kör under här nu.
Man skär ju upp sina händer rätt rejält med på grund av detta. Alla plåtbitar. Men jag är lite för cool för att ha handskar på mig, tänker jag. Okej, nu har vi snart gjort hela denna väggen. Det är bara den kvar där. Sen så är hela denna delen gjord. Och detta har tagit 2 timmar. Så det tar jävligt mycket mer tid än vad man tror. Så 2 timmar för detta. Ja, antagligen 2 timmar där. 2 timmar där, 2 timmar här. Men nu har jag ju lärt mig lite hur det fungerar. Jag har ju lärt mig tekniken lite grann nu, så det lär väl gå fortare till slut. Men det är rätt knixigt faktiskt. Det är lite teknik. Men det är kul att man ser resultat rätt snabbt. Så det blir nog sätta armaflex så mycket som möjligt och sen sprayfoga, tror jag. Jag tror det blir bäst. Tänker jag. Men jag kom på det också att jag kommer nog börja dra elen lite grann innan jag isolerar igen väggarna. Just för det blir lite svårt att dra de rören efteråt. Så jag får tänka ut lite grann vad jag ska ha uttagen och lite så. Hur det kommer se ut vid skrivbordet. Liksom vad jag vill ha uttagen någonstans så att det inte syns så mycket heller. Så att det blir snyggt och inga sladdar i vägen och så. Men, och lite om jag vill ha ett uttag i köket till någon mixer eller något sånt här. Och sen snackade jag ju också om att jag har ju ett eluttag som ska ut här i karossen. Och en vattenpåfyllningsgrej i karossen där också. Och de är på väg nu från Amazon. De är beställda så de kommer nog vilken dag som helst. Det är lite sånt man får tänka på innan. Så man inte isolerar det, för annars kommer man inte åt att täta. Annars kan det komma in vatten där. Om man bara borrar igenom isoleringen liksom. Men jag tror det kommer bli skitbra detta. Det känns bra. Det tar lite längre tid än vad jag hoppades på. Nej, man kommer in i det. Det är lugnt. Hallå. Kanon. Tack så mycket. Tack, tack. Det är samma. Hej då. Så, ja mina vänner. Herregud. Där kom leveransen av solcellerna. Alltså jag beställde dem för typ 2 dagar sedan. Så kom de. Så då har vi 2 stycken 200 watt solpaneler. Och 2 stycken 100 watt. Och det här är jättebra, för tar isoleringen slut nu så kan jag börja med solcellerna istället. Kanske borra upp dem. Vi får se. Det kan bli riktigt nice. Jag måste bara få tag i de här skenorna från jobbet som jag ska få därifrån. Men riktigt bra. Shit vad kul. Alltså när grejer börjar komma så här så börjar man fatta att nej, men nu är det fan på gång. Nu är vi igång liksom. Nu så regnar det så jag måste ha det stängt här. Så det blir dåligt ljus. Men jag tänker att jag filmar lite mer sen när jag har kommit lite längre. Jag ska också snart dra ner och köpa en hårddisk och lite fogskum och lite sånt. Så ni får åka med på det sen.
Jag stannade och köpte lite grejer nu som jag behöver till isoleringen och lite sånt. Men nu så har mitt surfmount också kommit som jag ska ha på sidan av bussen. Och för det så behövde jag några bultar och lite muttrar som jag ska köra rakt genom karossen och fästa upp detta med då. Så det plockade jag ut. Jag plockade upp fogmassa, eller vad heter det? Skumfog, fan heter det. Så skumfogen ska jag ha liksom mellan armaflexen och på de ställena där jag inte kommer åt med det då. Så bara sprutar man in det, typ som i balkarna. Där har man det. Men nu så ska jag hem, vila lite. Jag är helt slut. Jag har nog fortfarande feber medan jag gör detta. För antagligen så ser jag helt förjävlig ut just nu. Jag känner mig förjävlig. Men vi syns senare. Nej men välkomna tillbaka. Nu är det lördag morgon. Och jag är faktiskt piggare idag. Jag känner mig mycket friskare. Då tänkte jag, då drar jag ut i bussen och kör på med det sista med isoleringen. För den kommer ta slut snart. Det är bara det där jag har kvar. Men då är det då dessa som jag ska ha på sidan på bussen. Och de har jag ju haft på Bodie också. Och jag tycker de funkar skitbra. Så här ser de då ut. Så bultar man fast den i karossen på utsidan. Och så har man dem med typ 2 meters mellanrum. Och sen så bara lägger man surfbrädan där och spänner fast den. Sådär. Och det får plats typ 2 surfbrädor. Vilket är skitbra, för jag vill ju ha med mig både min longboard och en kortare bräda. Annars så hade jag varit tvungen att ha den på taket. Och då tappar jag ju all plats för solcellerna. Vilket är skitbra att man har den lösningen. Så jag måste bara fixa var jag ska bulta fast den någonstans. Nu kommer jag dock på att jag har isolerat här. Och här kommer ju nog ena surffästet behöva fästas. Så jag får slita bort detta. Det var ju synd, de har ju slösat det. Så ena kommer nog vara där och andra där, tror jag. Men vi ska se här. Jag öppnar den och ser hur den ser ut. Så här ser de ut. Så kommer jag ta bort detta. Det är bara i vägen. Då vill man ju ha en av de här helst. Hade jag velat ha. Där hade ju varit det bästa. Det blir ju som en liten distans där. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det. Allra lättast hade ju varit att ha haft de här. Men det är för långt ner. Det ser ju både fult ut och folk kan ju ta dem. Jag får tänka på det. I och med att den buktar ut lite här så blir det inte jämnt. Det är också en liten buckla. Så man skulle skaffat någon liten distans. Som hade varit mellan plåten och hållaren. Eller bara någon liten gummimatta liksom. Så ligger det inte plåt mot plåt heller. För om ni ser här på Bodie. Här var det mycket lättare i och med att den är plan hela vägen. Så än om jag hade satt den liksom upp här. Så vi får se hur jag gör det. Jag måste lösa något. Men det är det i alla fall. Så jag kör på med isoleringen. Jag tror jag börjar med denna sidan nu. Och sen när den är slut så vet jag inte vad jag gör. Men jag tänkte gå live på TikTok nu med. Så ni får se en liten live medan jag bygger. Ja, några av oss kanske syns där. Ja, men nu har vi ändå kommit en rätt så lång bit här. Jag har isolerat här uppe. Där. Det är en liten bit kvar där jag ska sätta bara. Sen så har vi där. Hela vägen uppe. Där. Satt precis denna. Sen ska jag sätta den. Och vänta med dem. För jag vet inte riktigt var jag ska ha eluttaget där ännu. Jag ska sätta den i alla fall. Och bara köra tills denna är slut. Och sen så får vi vänta lite med isoleringen tills nästa rulle kommer. Det ska komma nu på tisdag, har jag för mig. Så då fortsätter jag med tak och allt det här. Men det ska bli kul att se lite hur mycket det kommer gå åt. Hur mycket det kommer gå åt i taket. Jag kom på det att sen
när takluckorna kommer upp här så kommer jag inte behöva isolera på de delarna liksom. Och där bak med. Så då sparar jag lite isolering på det. Så jag behöver köpa lite Tech7, sådär tätningsmassa. Just för att täta alla hål som jag kommer borra nästa vecka. Och lite sånt. Men det känns bra, alltså jag märker redan nu. Jag vet inte om det inte är lika stark sol, men det är inte lika varmt här inne, faktiskt. Och det ekar inte lika mycket som det gjorde innan. Men sen så är frågan bara, jag vet inte riktigt, och ni får gärna kommentera om ni vet detta. Allt det här, jag vet inte om man behöver isolera detta också. I och med att det är ju inte yttre plåt. Så det känns onödigt att lägga isolering på det. Men det borde man inte behöva göra. Här så sprutar man ju in i balkarna istället. Med spray, med skumfog. Här funderar jag på att köra en hel Armaflex-bit över allt detta också. Så blir det lite extra. Men vi får se lite hur långt Armaflexen räcker. Som sagt, jag ska ju göra hela golvet med Armaflex och taket. Men det är också en fundering liksom här. För sätter jag en Armaflex-bit där. Och sen så har jag en där. Då blir det lite olika med höjden. Men jag vill ju liksom jag vill ju bara ta en stor remsa Armaflex och lägga liksom runt hela golvet så här. Men jag tycker inte det kan inte bli så stor skillnad på höjden. För att jag lägger det så här, sen plywoodskiva över och sen golvet. Jag tror det kommer bli bra. Ni får gärna skriva om jag tänker helt fel. Men jag tror inte det. Jag tror inte det gör så stor skillnad. Jag tror det blir bra. Men som sagt, jag ber om ursäkt för att det blir en så kort vlogg nu. Men jag har inte kunnat jobba på i och med att jag har varit sjuk. Så ni får förlåta mig, så får vi köra en extra lång vlogg nästa vecka istället. För nästa vecka har vi mycket att göra. Det är takluckor, det är surf-mount, det är solceller ska upp. Det är jävligt att göra. Jag kommer få kämpa på nästa vecka, men det blir kul. Så jag tänkte passa på att avsluta denna vloggen och tacka alla som har tittat. Och tyckte ni om denna videon så får ni gärna ge den en like och prenumerera på kanalen så att ni inte missar nästa vlogg på denna resan. Från en skåpbil till en gamingvan. Så ha det bäst med oss länge, så hörs vi nästa vecka. Puss hej!